och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så kommer jag dela med mig av min hudvårdsrutin. Denna hudvårdsrutinen använder jag nu under vintern. Jag ändrar ju min rutin under året ut efter vad min hud har för behov. Så jag tänkte berätta för er vad jag har för hudtyp. Jag har ju en torr hy. Samtidigt som jag har en hy som blir väldigt glansig under dagen. Jag har ganska mycket stora porer och jag har även aknebenägen hy, så jag har väldigt lätt till att få finnar och orenheter. Jag har ganska mycket textur på min hud. Och sen så har jag även en hud som är väldigt känslig. Jag kan väldigt lätt reagera på olika ingredienser, starka syror och sånt här. Min hud reagerar inte jättebra på typ C-vitamin och såna här saker. Och jag kan absolut inte använda hudvård som är så här 100% naturlig, för att det är alldeles för starkt för min känsliga hy. Så jag behöver vara lite försiktig med produkter som jag använder. Jag hade tyvärr också ganska nyligen en tråkig upplevelse med en produkt. Jag började få mer finnar än vad jag vanligtvis brukar ha. Och det är ju inte så jättekul. Så då bestämde jag mig för att köpa Baseron tvätt. Inte själva krämen utan tvätten. För att jag har använt krämen innan och jag har reagerat väldigt dåligt på den. Men då tänkte jag att jag köper tvätten istället, för att den är lite mildare. För den masserar man bara in och rengör med. Och sen så låter man den sitta på huden en liten stund och sen tvättar man av det. Så jag tänkte att det kommer nog min hud klara av. Men det gjorde den inte. Jag fick en allergisk reaktion. Hela mitt ansikte var helt rött. Jag svullnade upp. Det kliade så mycket. Det kliade i flera dagar. Och efter det så har min hud inte riktigt återhämtat sig. Den är mycket torrare än vad den brukar vara. Och jag har haft såna här stora liksom fläckar med torra partier i hela ansiktet. Och min hud har även varit så pass irriterad så att den har varit mycket rödare än vanligt. Och det har inte varit så jättekul. Och jag har fått använda mycket milda produkter för att försöka behandla detta. Men nu är det faktiskt mycket bättre. Det börjar gå tillbaks. Huden börjar gå tillbaks till sin naturliga stadie typ. Men det var ingen kul upplevelse. Och det är därför min hud är lite tråkigare än vad den vanligtvis brukar vara. Men jag tycker vi kör igång med min morgonrutin. Det första jag alltid gör innan jag börjar med min hudvård, det är att jag sätter fast ett sånt här litet hårband i mitt hår för att få undan håret från ansiktet. Jag brukar även sätta upp resten av håret. På morgonen så börjar jag alltid med en rengöring. Alla behöver inte rengöra på morgonen, men jag känner att min hud behöver det och jag känner att min hud mår bäst när jag gör det. Just nu så använder jag den här rengöringen från La Roche-Posay. Anledningen till att jag gillar den här rengöringen är för att den här torkar inte ut min hud. Det här är lite som en rengöringsmjölk. Så jag börjar med ett litet fuktigt ansikte. Tar en pump av rengöringen. Så masserar jag bara in den här i huden. Så sköljer jag av det här med vatten. Vatten i ögonen. Jag har alltid såna här små ansiktshanddukar som jag använder. Som jag kanske använder en eller två gånger. Och sen så åker de i tvätten och så tar jag en ny som är ren. Och jag är inte så jättenoga med att få ansiktet torrt. För att vi vill egentligen ha ett blött ansikte. För att vi vill låsa in fukten från vattnet. Så jag bara tar bort det värsta. Sen så går jag in med en toner. Och i vanliga fall när jag gör min hudvård och inte sitter och förklarar för någon hur man gör, så gör jag ju det här snabbt. Jag väntar inte mellan de olika stegen, utan jag lägger på allting direkt. För att då absorberas produkterna bättre. Men just nu så har jag den här tonern från Dr. Surical. Jag tror man säger det så. Det här är en återfuktande toner. Jag brukar ta 3 pump ungefär. Och så masserar jag in det här i huden. Jag har faktiskt inte så himla många åsikter om tonern. Jag har ganska nyligen köpt den, men jag tycker den funkar bra. Den återfuktar, den gör vad den ska.
Men sen så tror jag nog ändå att jag föredrar toner som jag hade innan från Claire's. Efter min toner så går jag in med ett serum. Det här serumet kommer från Vichy. Det är då ett återfuktande serum. Jag brukar ta en halv pump. Man behöver egentligen inte använda så jättemycket produkt när det kommer till sin toner, serum, ansiktskräm. Egentligen det man ska slösa. Men ta mycket av är rengöringen så att huden blir ren ordentligt. Och sen SPF. Nu hinner min hud bli ganska torr mellan lagarna här just för att jag sitter och förklarar. Men det vill man gärna undvika. Jag använder faktiskt ett till serum. Detta är också en produkt från Dr. Circle. Jag vet inte hur man säger det här. Dr. Circle kanske. Och den här har lite konsistensen som en ansiktsolja. Och jag gillar att använda pipetten så här droppar, små droppar. Man ska aldrig nudda huden med pipetten för att då får man in bakterier i själva produkten och det vill man inte. Men jag tycker det är lättare att droppa så för då använder jag inte lika mycket produkt som om jag skulle droppa det i handen. Det här serumet ger ganska mycket lyster som ni kan se. Det blir ganska glansigt i ansiktet. Det tycker jag om. Den har även niacinamid i sig så det hjälper lite med stora porer och lite linjer i ansiktet och så. Den är också ganska ny för mig. Jag köpte den här för att alla pratar så himla bra med den och att den är helt fantastisk. Men jag har använt den nu i månad ungefär och jag ser liksom ingen så här vad ska man säga, fantasiresultat. Jag tycker den funkar bra, den är härlig på huden men det är liksom ingen mirakelprodukt precis. Nu ska vi låsa in allt det här med en fuktkräm och jag har faktiskt hittat en fuktkräm som jag tycker om väldigt väldigt mycket. Den här kommer från La Roche-Posay. Varför ska de ha så långa namn? Alltså La Roche-Posay, deras produktnamn är väldigt jobbiga. Det här är en väldigt fet kräm. Jag tar typ så här. Det var nog lite lite mycket. Den lämnar liksom en glansig yta på huden. Det är liksom ingen nermattande kräm. Men jag hatar att ha matt hy. Jag vill att min hy ska glänsa. Det tycker jag är fint. Den här sjunker in väldigt bra i huden. Samtidigt som den ligger lite kvar på ytan. För jag tycker inte om krämer som absorberas och sjunker in alltså totalt så att det inte är någonting kvar på ytan. För då känner jag mig torr. Men den här stannar lite uppe på. Den enda kritiken jag har till den här krämen, det är att den är så otroligt parfumerad. Alltså den luktar så himla mycket. Alltså jag kan känna doften nu när jag har på den. Och när min hud är som känsligast så kan jag inte direkt använda den här. För att jag blir så irriterad av själva parfymen. Så det funkar inte om jag har om någon anledning fått någon reaktion på något annat eller min hud är extra känslig den dagen. Och sen så tycker jag faktiskt att den luktar otroligt äckligt. Så jag är inte säker, det kanske finns en parfymfri variant av denna för att jag har andra produkter från La Roche-Posay och de är parfymfria. Så den kanske finns i parfymfritt, det har jag faktiskt inte kollat upp. Men jag gillar verkligen inte parfymen i denna. Det hade de kunnat skippa. Sen så brukar jag använda en ögonkräm. Och en ögonkräm är faktiskt ingenting man behöver. Utan man kan använda sin vanliga ansiktskräm och bara smörja så här liksom. Så har man återfuktat huden även där. Oftast, inte alla ögonkrämer, men många ögonkrämer är oftast bara en ansiktskräm i en mindre burk som företaget har mer betalt för. Så det kan vara bortkastade pengar i många fall. Men sen så finns det lite olika ögonkrämer som har lite olika egenskaper. Som den här ska vara så här brightening under ögonen. Den har typ lite pigment i sig som ska ljusa upp. Nu tycker jag inte direkt att den gör så jättemycket. Men jag har varit extra torr under ögonen på senaste tiden. Så jag har använt, jag har känt att jag har behövt
ha en ögonkräm. Men det är inte alltid jag använder det. Och till sist så har vi det viktigaste steget. Och det är SPF. Det är jätteviktigt att använda SPF för att skydda huden. Även på vintern och även fast det är molnigt. Så är det viktigt att ha på sig SPF. Just nu så använder jag Garnier SPF 50 UVB plus UVA. Anti-dark spots and anti-pollution super UV. Den här verkar inte säljas längre för att jag har försökt söka upp det. För att jag köpte min på Lyko, men de hade inte den på Lyko senast jag kollade. Men jag har sett att andra sidor säljer den. Men det står att det har utgått ur sortiment hos Garnier. Men det finns ju massa olika SPF. Just den här har jag tyckt om väldigt mycket. Man måste skaka den. Och den är... Oh gud, nu kom det. Nu fick jag SPF över hela badrummet. Den här är ganska rinnig. Som ni kan se. Och det viktigaste med SPFen, det är att... man använder mycket. Man kan liksom inte bara ta lite grann och blanda ut i ansiktet. För att det kommer inte ge något skydd. Så just med SPF så är det ju ganska viktigt att man hittar en som man gillar och som inte lämnar en vit hinna i ansiktet. Särskilt om man har en mörkare hudton så vill man ju liksom inte att... För vissa SPF lägger sig så här vita. Och då ser man ju lite sjuk ut. Den här lämnar ingen vit hinna på mig. Men samtidigt så är inte jag särskilt mörk. Men jag känner liksom inte att... jag typ ser grå ut på något sätt eller så. Det är oftast ett problem med mineral SPF. Att de lämnar en vit hinna. För oftast är det väldigt mycket zink i det. Det är viktigt att ta här på ögonlocken också. Nej, men det är mycket zink i dem och det gör liksom att det blir vitt. Jag har en sån SPF. Jag har använt den några gånger, men alltså jag ser hemskt ut. Jag ser ut som jag har klätat, alltså vit maskeradfärg i ansiktet. Sen så är det även viktigt att smörja in halsen. Jag tar alltid ner alla produkter som jag använder i ansiktet. Tar jag alltid ner på halsen. Så det är allt jag gör på morgonen. Och jag tycker att den här rutinen ger också en väldigt bra bas. Sen när jag väljer att lägga på smink. Och det ser även liksom bra ut och känns bra. Om jag inte skulle ha smink. Jag har lite problem med ljussättningen nu. Det är ju kväll och det är pikmörkt. På kvällen så gör jag samma sak. Jag tar alltid bort håret från ansiktet. Det är så mycket lättare att rengöra och komma åt och allt sånt om man får bort håret ordentligt. Jag tänkte att innan jag börjar så ska jag gå igenom rengöringarna som jag använder. Jag dubbelrengör alltid min hud på kvällen. Oavsett om jag har smink eller inte. För att... om jag inte har smink så har jag ju ändå på mig SPF. Och då vill jag kunna ta bort den och lösa upp den på ett bra sätt. Så oljerengöringen som jag tycker om väldigt mycket. Det är den här från MAC. Den här har jag använt väldigt länge nu. Jag har testat andra olika balms och sånt här. Men jag gillar konsistensen på denna. Och jag tycker det är väldigt lätt att få bort sminket med denna. Och sen så använder jag en annan rengöring efter det. Och då skiftar jag mellan två olika. Antingen så använder jag den här från Clinicare. Jag tycker om den här jättemycket. Det är en väldigt löddrande rengöring. Men det är inte sånt här typ uttorkande lödder, utan det är ett väldigt mjukt lödder och jag känner mig aldrig torr efter jag har rengjort med den här. Så den här tycker jag om väldigt, väldigt, väldigt mycket. Innan så använde jag bara denna på morgonen och sen så använde jag även den på kvällen. Men nu har jag gjort om lite i bland mina rengöringar. Men det här är verkligen en asbra rengöring. Men det jag har börjat göra nu är att jag använder den här rengöringen från CeraVe. Eftersom att jag har fått så pass mycket problem med finnar och sånt här, så känner jag att jag behöver använda en rengöring mot det. Jag var lite rädd för att använda denna, för att jag har använt, där är ju salicylic acid i. Och jag har testat den här produkten som alla älskar från Paula's Choice. Deras toner med salicylic acid. Och min hud reagerar inte alls bra på den. Jag blir väldigt känslig, det svider ganska mycket. Och jag får jättemycket finnar. Alltså dagen efter så har det bara blossat upp en massa finnar där jag använt den. Så min hud gillar inte den alls. Därför var jag lite rädd att testa den här. Jag har haft den här innan i duschen till kroppen.
Men jag valde att testa den på mitt ansikte och det har fungerat jättebra och jag är jättenöjd med denna. Så då börjar vi själva rengöringsprocessen. Jag har ju lite bara såna här små lösögonfransar här på yttersta delen av ögat, så det tar jag bara bort så här. Jag behöver liksom inte använda någonting mer för att få bort dem. Sen går jag in med oljerengöringen och jag brukar ta 2 pump om jag har smink på mig. Och 1 pump om jag inte har smink. Och sen så masserar jag bara in den här över hela ansiktet. Och som ni säkert kan se så försvinner allt smink, alltså väldigt lätt. Man behöver knappt göra någonting. Det är därför jag tycker om den här rengöringen så himla mycket. För man behöver liksom inte så här sitta och typ dra på sin hud för att försöka få bort smink. Samma sak runt ögonen. Den är väldigt bra på att ta bort ögonskugga, få bort mascara, eyeliner, ögonbryn. Det är liksom inte jobbigt att få bort sminket och det tycker jag om väldigt mycket, för att det upplever jag med ganska många rengöringar och sminkborttagningar och sånt här, att det är lite jobbigt att få bort sminket. Och så tvättar jag bort det här med vatten. Och nu under tiden när min hud fortfarande är blöt så tar jag 1 pump av den här CeraVe-rengöringen. Och den här använder jag varannan dag. Så jag använder inte den varje dag, utan varannan dag använder jag den. Och varannan dag så använder jag den andra rengöringen. För jag tycker att det blir lite för mycket för min hud om jag använder den här varje dag. Och om man inte är van vid den här rengöringen så kan man ju börja med att använda den en gång i veckan. Och de andra dagarna använda en annan rengöring. Och sen successivt öka antal dagar som man använder den. Just för att den är exfolierande och där är en syra i. Så jag masserar in den så här på huden. Och den här vill man ju liksom inte ta i ögonen och sånt här. Håll er borta från ögonpartiet. Och det jag gör nu, det är att jag låter den här sitta på huden en liten stund. Eftersom den här har lite aktiva ingredienser och det är en rengöring, så vill man gärna lämna på den lite. Och man kan välja själv ungefär hur länge man vill lämna på det. Ibland kör jag bara 1 minut eftersom att min hud är lite känsligare. Men typ 1-5 minuter. Jag skulle inte överstiga 5 minuter. Bara låta den sitta på så att den kan få använda sina ingredienser och arbeta på huden. Jag tvättar såklart av den här rengöringen med vatten också. Min rutin på kvällen är ganska lik den på morgonen. Jag kör den här tonern igen. Gör samma sak, 3 pump. Och masserar in på ansiktet. Sen så använder jag ett serum som jag inte använder på morgonen. Det här kommer från Misha, Time Revolution, Night Repair, Probio Ampoule. Jag har inte jättemycket kvar av denna. Så jag försöker att inte ta allt för mycket. Pipetten är lite snabb. Så det är lätt att ta lite för mycket. Sen är det lite olika från kväll till kväll hur jag väljer att göra med fuktkräm. Antingen så går jag in med samma kräm som jag använde på morgonen. Det har jag faktiskt gjort i många dagar nu. Jag tycker om den här väldigt mycket och den funkar bra på kvällen också. Men ibland så tycker jag om att använda den här krämen. Det är en annan kräm från La Roche-Posay. Det är en lite mer rikare kräm. Som lite mer typ lägger sig ovanpå huden och skyddar lite. Alltså den har typ lite konsistensen som vaselin men ändå inte. Jag tycker det är svårt att förklara, men det här är en jättebra kräm om huden liksom bråkar en massa. Om man känner sig känslig, huden tål inte särskilt starka produkter eller ingenting överhuvudtaget. Typ som min hud innan när jag hade använt Baserona, så jag kunde knappt lägga på någonting på huden. Detta var typ det enda som fungerar. Eller om man har typ några sår eller om man är jättetorr, så är det här verkligen en skitbra kräm att använda. Och den kan man använda på hela kroppen
där man känner att man liksom är extra torr. Vissa kvällar så väljer jag att lägga nattmask. Och nattmask är ju egentligen som en nattkräm. Det är typ samma sak. Nattkräm, nattmask, samma grej. Bara olika namn på grund av försäljningsknep. Jag gillar de här två från Budgie väldigt mycket. Detta är deras Plump It Up Hyaluronic Boost Hydrating Sleeping Face Mask. Den här använder jag inte så mycket på vintern dock. Den här tycker jag funkar lite bättre på sommaren när min hud inte är lika torr. För den här, den är inte lika fet. Den är lite mer som en gel typ. Den här älskar jag nu när huden är lite torrare. Sweet Dreams Melting Mango Butter Nourishing Sleeping Face Mask. Jättebra. Den här återfuktar så himla mycket. Och när man vaknar upp på morgonen så är huden verkligen alltså mjuk. Jag älskar den här jättemycket. Jag tänker att vi kör på denna idag. Jag tar typ så här mycket. En sak som är bra att göra med sin hudvård på kvällen, det är att göra det kanske 1-2 timmar. I alla fall en timme innan man går och lägger sig. Så att alla produkterna verkligen får lov att sjunka in i huden och göra vad de ska. Utan att man liksom lägger sig i sängen och kanske har huvudet på kudden och det kommer av på kudden och så här. Jag försöker alltid göra hudvården i god tid innan jag ska gå och lägga mig. Just nu så använder jag ingen retinol överhuvudtaget. Jag använde det en gång i veckan innan. Men eftersom min hud reagerade så starkt på Baseronan och jag har haft så mycket problem, så har jag inte velat använda massa aktiva ingredienser på huden, utan det har räckt med den här rengöringen. Men jag ska börja med det igen och då kommer jag fortsätta använda det en gång i veckan. Och för tillfället så använder jag inte någon exfoliering och sånt här mer än den här rengöringen. Jag tycker det räcker för huden, annars blir det alldeles för mycket för mig. Jag kan inte hålla på för mycket. Jag behöver en ganska så minimalistisk rutin med inte så många olika produkter, för min hud får spel annars eftersom den är ganska känslig. Så nu har ni fått se min morgonrutin och min kvällsrutin och alla produkter som jag använder just nu, och jag är faktiskt väldigt nöjd med kombinationen av produkterna som jag använder. Det funkar bra för min hud. Jag känner att min hud mår bra med det jag använder just nu, och jag är nöjd med alla produkter som jag har, även fast det kanske alla inte känns som så här. Och jag älskar de här produkterna, men kombinationen funkar väldigt bra för mig just nu och jag är väldigt nöjd med det jag använder. Ni får jättegärna lämna kommentarer här nere på era favoritprodukter så jag får kolla in dem, för att jag älskar hudvård och testa saker. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Ni får ha det så jättebra, så ses vi imorgon. Hejdå!